Hej och välkomna till Europaparlamentet. Idag den 27 februari sitter jag här med Europaparlamentariker Marit Paulsen och Olle Schmidt. Välkomna. Tack så mycket. Idag ska vi prata om EU:s fleråriga budgetram och hästköttsskandalen såklart. Marit Paulsen, vi börjar med hästköttsskandalen. Man har alltså hittat spår av hästkött i färdiga maträtter runt om i Europa. Bland annat i Findus maträtter. Och du skriver i en artikel att Findus förtjänar en blomma. Vad menar du? Därför att de slog larm och drog tillbaka så fort de fattade det. Och det är precis det som är vitsen med den lagstiftningen vi har nu. Att varje led är ansvarig för. Och när man då upptäcker någonting som är fel så ska man slå larm och stoppa. Och sen går ansvaret bakåt i kedjan. För det var inte Findus som har stoppat hästen i köttfärsen. Utan det var någon annan. Så det fungerar. Men det här är ju tröttsamt och besvärligt. Och visst är jag en gammal dam. Men jag tycker inte det är roligt att säga vad var det jag sa. Jag hoppas nu att den här bedrägeriskandalen trillar runt omkring och blir så högljudd att man verkligen gör något åt det. Att vi får matens FBI som jag har fightats för i snart 15 år att vi behöver. Jag är så rädd för att detta ska glida över och att det behövs en skandal som är 7 resor värre. Att vi ska behöva en att man fuskar. Så man skickar ut smitta över hela Europa. Något som är jättefarligt. En farlig salmonella, en ehek. Alltså titta nu på hur komplicerat det är. Så ser ni vilka risker vi tar när vi inte har kontroll. Vad är det du menar med ett FBI? Vad är det som behövs på EU-nivå? Att idag är kontrollsystemet uppbyggt givetvis på att medlemsländerna har vardagsansvaret. Men jag vill, eftersom vi har en inre marknad, så vill jag ha en livsmedelsmyndighet på den inre marknaden. En kontrollmyndighet som fungerar. Som till exempel varje dag tar 500 stickprov i de 28 länderna, går in i butiken, väljer, förstår du, sporadiskt så här. Och så analyserar vi den maträtten, den köttbiten eller grönsaks eller fruktsallad eller vad det nu är man tar. Vart kommer det ifrån? Vad innehåller det? Stämmer innehållsdeklarationen med vad som är i paketet? Och så följer man bakåt genom hela kedjan. Är det hederligt? Är det ursprungligt? Är det rätt märkt? Det vill jag ha. Får jag fråga Marit, det finns ju en diskussion hemma i Sverige som säger att kommunerna, och där har ju du varit inblandad, kommunerna gör kontrollen. Men nu antydde landsbygdsministern här att han kunde tänka sig mer central hantering. Är det också bra? Ja, det är så att jag skrev kontrollförordningen en gång. Och där står det att det ska finnas en ansvarig myndighet i varje medlemsland. I Sverige har vi lyckats med kuppen att ha mer än 300 när det ska vara en. Men kommunerna, deras argument hörde jag häromdagen och sa att vi är ju mycket närmare konsumenterna, medborgarna. De är väldigt mycket närmare konsumenten. Men har de tillräckligt med kunskap? Har de kompetensen? Har våra små kommuner runt omkring i Sverige? Har de råd att ha en hel grupp kontrollanter för ett litet fåtal butiker och restauranger? Därför att för att kunna hålla styrsel på det här så måste man både ha biokemisk kunskap till juridik. Det är ingen enkel match att hålla upp på det här komplicerade systemet. Andra kräver att man ska ha bättre ursprungsmärkning. Ja, vad tycker du om det? Gärna ursprungsmärkning, men först ett kontrollsystem. För ju fler märkningar vi har, desto större lögner kan vi prestera. Om vi inte styr upp att det är korrekt. Bra. Tack så mycket.